Varsågod Jörgen, vi får segern. Ja, det var det. Trots att man inte är helt nöjd så var det en skön seger. Jag tyckte vi var lite avvaktande och spelade ett ganska långsamt tempo. Vi hade sagt innan att vi skulle försöka sätta fart på det och det lyckades med första 10. Men det är klart att 3-0 känns jättebra. Och, ja, jag tycker det är en välförtjänt seger. Vi spelar bra egentligen i de flesta stunder av matchen. Och, vi gör mål i powerplay, vi håller tätt i boxplay och toppet är duktig där bak och jag tycker vi vinner kampen framför mål, så att ja, det var en skön seger. Ser du en stabilitet i laget nu? Ja, vi har väl försökt att se positivt på det fast vi inte har vunnit. Idag är det många som spelar jämnt på istiden och jag tycker det är fler och fler som visar att de är bra hockeyspelare, tycker jag. Säg någonting om Peppe Lund. Ja, jättekul. Ett energiknippe som jämt och ständigt åker mycket, ibland för mycket. Men dagar då han hittar rätt så är han ju så här bra. Så att, kul för honom att han fick göra mål. Kul att han fick lägga pass idag igen. Och, ja, vi har en bra första fjärdja just nu. Ja. Har du några fler du vill plussa? Nej, men egentligen vill man ha hela laget en sån här dag. Men det är klart att det är kul att Kristoffer får hålla nollan igen och Patrik och första kedjan gör mål, så att det känns bra tycker jag. Vi släpper loss lite frågor till Jörgen på en gång. Berglund. Christian Berglund. Ja. Hur beskriver du hans utveckling här på sistone? Ja, jättebra. Han har jobbat för det och vi har väl krävt av honom. Det var fel uttryck kanske, men vi har väl försökt för honom att komma igång och sådär. Jag tycker att han har slitit hårt för det och det är kul att han får utdelning. Och Valle? Ja, på något sätt passade bra där tycker jag. Rickard, han är en klok herren i den här kedjan och Patrik kör mycket och Christian, han är vass avslutare, så att det är väl en bra mix tycker jag.